Det är inte bara rättsreglerna som juristen och även du och jag har att förhålla oss till, utan vi måste också ta hänsyn till det som kallas rättspraxis och de så kallade förarbetena. Möjligtvis är det lite överkurs att faktiskt använda de här rättskällorna i just den här kursen. När ni löser era juridiska problem så tycker jag att ni ska fokusera på givetvis kursboken, men också lagarna, de lagar som är aktuella. Men ni ska absolut känna till de här begreppen, rättspraxis och förarbete, och veta vad det är och hur det kan användas. Så därför tittar vi lite grann på det här. Om vi då börjar med rättspraxis, så som sagt var, det är komplettering av lagar och förordningar i svensk författningssamling. Alltså vid sidan av detta, när vi jobbar med att lösa juridiska problem, så ska vi titta på vägledande domar. Det som då är rättspraxis. Också kallat prejudikat. Och alltså, hur har domstol tidigare dömt? För på liknande sätt kan man tänka sig att domstolen kommer döma igen. De domar som främst bildar rättspraxis, de som utgör då prejudikaten, det är framförallt domar från Högsta domstolen och Högsta förvaltningsdomstolen. De här kan ni lära er mer om i avsnitten som handlar om domstolarna. Även domar från specialdomstolar som exempelvis Arbetsdomstolen bildar rättspraxis. Ja, som sagt var, så prejudikaten, rättspraxis, vägleder domarna i liknande ärenden framöver. Högsta domstolens domar publiceras i tidskriften Nytt juridiskt arkiv, avdelning 1. Kan hitta mer info här om rättspraxis på den här länken. Kan hitta mer info om rättspraxis hur ni än söker på en sökmotor. Men det här är ett exempel. Och om ni vill söka efter prejudikat, om ni själva vill använda er av det här på något sätt, så kan ni använda den länken jag har lagt ut här. Söker ni på en lag via www.lagen.nu, eller väljer efter att ni har sökt på en lag i en sökmotor och väljer öppna då via lagen.nu, så hittar ni ofta i ytterkant, vid sidan av själva lagtexten, hittar ni ofta hänvisningar till tidigare domar som man då kan hitta vägledning i. Det är inte säkert att alla domar utgör så kallad rättspraxis, prejudikat, för det kan ju vara domar från lägre instanser än de här Högsta domstolen, Högsta förvaltningsdomstolen. Men de kan fortfarande vara vägledande för hur man ska döma framöver. Lagens förarbete, eller lagmotiven, det är en hjälp för oss att förstå syftet med lagen. För någonstans så är det ju ändå syftet med lagen som ska uppnås. Och om vi inte uppnår syftet med lagen så behöver vi ju ändra lagen. Och då, ja, då gör den ju inte sitt jobb, kan man säga. Så därför så är det bra att studera då lagens förarbete. Och vad är då ett förarbete? Ja, det är det en sammanfattning av processen som har lett fram till lagen, kan man säga. Mer info om den här processen hittar ni under avsnittet om lagstiftningsförfarandet, där det också här finns inspelat material om det. Och förarbetena kan man bland annat hitta i tidskriften Nytt juridiskt arkiv, avdelning 2. Men även här kan man hitta då på internet, exempelvis om man hittat en lag via lagen.nu, så även i ytterkant där man kan hitta hänvisning till tidigare domar, så kan man också hitta hänvisning till lagarnas förarbeten.